Tjena, välkommen tillbaka till en alldeles ny video. Hoppas allting är jättebra med er. Som ni hör så är jag väldigt hes. Jag hade typ en snuva på gång och så har den inte brytit ut. Och sen hade vi kalas och då började jag bli hes. Som ni hörde i Millans födelsedagsvlogg. På kvällen var jag jättehes. Och sen dagen efter så vaknade jag helt utan röst nästan. Det kom liksom bara ett pip när jag pratade. Så nu har det gått ett par dagar och nu börjar rösten komma tillbaka. Men jag är fortfarande väldigt hes. Så att det är därför det låter som det gör. Idag, ni såg ju vad jag lagar för mat. Jag testade att göra egna torskbiffar. Alltså jag mosade torsken och blandade med kryddor och allt som skulle i. Och så då panerade dem och stekte dem till mos. Ärtor och en sås gjord på laktosfri crème fraîche. Med gräslök, majonnäs och citron och så här. Som ni såg. Det ska bli väldigt kul att testa. Jag visste inte riktigt vad jag skulle spela in för video nu. För jag var lite så här bara... Det har inte hänt något speciellt jätteroligt nu senaste dagarna. Så jag tänkte komma på sen, varför inte köra en mukbang samtidigt som jag typ så här bara filmar lite, lagar lite mat och så snackar lite. Så det blir kanske inte någon vanlig mukbang såg utan jag vet inte ens vad mukbang är. Jag har fan aldrig testat det, aldrig. Jag vet inte. Jag har inte sett så jättemånga heller. Men först tänkte jag prata om en annan grej, men jag vill ta det i en annan video. Nu tänkte jag bara typ att jag skulle prata om mina mål, drömmar eller... Det var faktiskt gott. Jag har aldrig gjort såna fiskbiffar innan. Men det var faktiskt gott. Men ja, jag tänkte att jag skulle prata lite typ så här. Vad jag har gjort i mitt liv. Vad jag är nu. Och vad jag vill. Alltså det är jättesvårt. Ja. Lägligt nog så kom grannen in med en sån här saltgrej. Jag har köpt av hennes klass. Och den kommer med precis när jag spelar in denna videon. Så jag tänkte det är ju perfekt. Och jag kan ju inviga den på min mat. Så det ska vara... Öppna den. Det jag tyckte faktiskt inte var så farligt. 100 kronor för allihopa. För det fanns jättemycket att välja på. Men kolla vad fina kryddor. Så det finns ju havssalt tryffel, havssalt barbecue, havssalt provans, havssalt skog och havssalt citron. Det ska bli väldigt intressant att testa alla. Jag tänkte att jag skulle testa en här på nu. Jag kände att det behövde lite mer salt. Och jag tänker ju, vilket ska man då testa? Jag tror faktiskt jag vill testa med citron. Det brukar annars vara så när man tänker så här. Att de säljer för klassen och sånt. Det brukar vara väldigt dyrt. Jag tycker faktiskt inte det var så dyrt detta. Så kommer någon och säljer sådana här så kan ni ju definitivt köpa. Nu ska vi se. Riktiga sådana här kvarnar också. Det luktar riktigt citronigt faktiskt. Den var väldigt god på fisk. Definitivt. När jag var liten så ville jag först och främst bli veterinär. För jag har alltid varit så här, förälskad i djur. Så när jag blev lite äldre så visste jag typ inte vad jag ville för att ändra sig hela tiden. Och så har jag alltid kunnat sjunga. Så att, fast jag kan visa hur jag sjunger idag. Bä, bä, lam. Jag kan inte idag alltså. Vänta, ta en annan låt då. Left a good job in the city. Working for the man every night and day. And I never saw the good side of the city. Until I hitched a ride on a riverboat queen. Jag skämtar inte det, jag sjunger så dåligt just nu. Ska jag få visa vad jag sjunger? Ja, men hur sjunger du Milan? Bä, bä, vita langi på restaurangen. Det som jag gjorde var i sönderbordet. Då kom polisen och gjorde värsta pisen. Den var skitbra. Nej, i alla fall, jag visste inte vad det skulle bli. När jag gick i nian, då flyttade vi till Stidsvig. Då flyttade jag från alltså byn där vi bodde till en helt annan kommun. Och då sökte jag både musiklinje, jag sökte frisörlinje, jag sökte barn och fritid. Kom självklart inte in på frisör som jag hade otroligt dåliga betyg. Inte otroligt dåliga, men hade precis G i många ämnen. Förutom musik, typ bild. Det var de enda som hade bättre i engelska. I alla fall. Men jag kom in i alla fall på estetisk musik, inriktning sång. Och det var så här intagsprov. Och det var så nervös när jag skulle dit och sjunga första gången. Men jag åkte i alla fall dit och sjöng det vackraste. Jag kan försöka nu igen. Det vackraste jag vet. I alla fall, så jag kom in där. Gick där 3 år. Från början så var jag jättemotiverad. Vänta. Det var jätteroligt. Och jag hade MVG i alla musikämnena. Sen i 3:an så fick jag min musiklektion från 8 på måndagar.
För det var ju inte speciellt roligt att gå upp till skolan så tidigt en måndag. Man har festat på helgen och så skulle man sjunga det första man gjorde och stå på privatlektion då. Så att det sänkte mitt betyg så jag fick VG. Men i gymnasiet var mitt mål att jag skulle komma in på musikskolan i Malmö. Men när jag väl hade gått klart de 3 åren så var jag så jäkla skoltrött så att jag tänkte jag väntar ett år. Men det var inte så smart att vänta ett år eftersom att det gjorde att jag inte får smaka. Eftersom att det gjorde att jag bara blev ännu mer trött. Jag ville absolut inte börja skolan igen. Och det var gilla. Jag var 6 år i Malmö. Och jag ville inte flytta dit. Jag ville inte pendla. Och jag ville inte läsa i så många år till. Nu ångrar jag dock att jag inte gjorde det. Men jag ville bli sångpedagog då i alla fall. Sen när jag väl har varit hemma ett år så började jag tänka på att bli personlig tränare. Och liksom så här hälsa och så. Jag tyckte det var roligt. Sökte till hälsocoachutbildningen men kom inte in. Sökte något år senare, kom inte in. Sen så fick vi Millan. Om ni vill att jag ska berätta liksom så här, det är väldigt mycket förlossningsberättelser som går ute nu. Så ni kan väl kommentera om det så att ni vill höra min trots att det är typ 7 år sedan. Jag har rätt så mycket att berätta i alla fall om det och om förlossningsdepression och lite annat sånt här. Så att kommentera. Och är det något annat ni skulle vilja höra mig berätta om med lite bättre röst och så. Så kan ni också kommentera så att jag vet det. Men i alla fall, jag har kommit in på den här utbildningen. Utan många år senare så kom jag in på utbildningen och då var liksom min dröm, nu ska jag bli personlig tränare, jag ska starta träning för ryttare, jag ska ha eget företag, jag startar företag och allting och började liksom ha PT-kunder och hålla i träning och så här. Men jag fick jobb på PPGS och då pallade jag inte att hålla kvar i det för att jobba heltid och hålla i träningar som, samtidigt som man har en häst och man har barn och hundar och djur, det funkar inte. Så att jag fick lägga ner hela företaget, skitsyn. Och därefter så fortsatte jag jobba då, men jag hatade att jobba där. Jag ville liksom bara göra någonting annat för jag är väldigt så kreativ och tycker om att jobba med alltså hjärnan och händerna att skapa och så här. Så satt vi och diskuterade en kväll om just YouTube, att fan roligt det hade varit en YouTube-kanal. Så hade först då Pontus och Kalle försökt på YouTube genom att starta en egen kanal. Killen, hon tror att man tipper genom att pipa. Så det är bara henne ni hör. Så de hade försökt starta en YouTube-kanal, men det funkar inte att hålla igång i och med att de bodde på olika håll och de skulle ha barn och allt vad det nu hette. Så vi sa, men då startar vi en egen kanal. Och det var så det kom upp att vi skulle börja med YouTube. Jag tycker det är jätteroligt med redigering och allt sånt här, så att jag tänkte det passar mig skitbra att hålla på med. Och man hade ju ändå tanken att tänk om det kan vara en väg ut från det som man inte trivs med istället liksom börja jobba med någonting som man tycker är roligt. Men från början, jag glömmer att äta alltså. Från början så var det ju mer Pontus för att det blev mycket challenge för att han tittade på sådana videos. Han tyckte det var roligt och för att vi hjälpte så åt med kanalen. Alltså sen började det tryta på challenge och så här och så blev det liksom, jag hade inget att filma och det dog ut lite. Jag hade alltid hållit igång men det dog ändå ut lite. Man tappade motivationen, det händer så mycket. Jag fick ju väldigt mycket hjälp av HF Kaos i början och Let's Taste och andra YouTubers som gjorde collabs med då. Men det blev ändå att vi gick över till just vloggarna för att det var jag som tog över mycket. För Pontus han tröttnade på att sitta där och redigera. Så då blev det att jag vloggade istället och började göra vloggar. Det var så också vi började filma Jänke-vloggarna då. Och som blev väldigt omtyckt. Och efter att vi började med YouTube så har jag ju bara älskat det hela tiden. Jag älskar det fortfarande. Jag kämpar hårt för att kunna hålla igång och göra videos. Och nu har jag verkligen världens chans när jag går hemma att satsa på YouTube. Därför man bara hoppas på snälla kan det inte gå bra nu så att vi bara kommer igång på kanalen. Man får den här spurten. Vi behöver liksom upp till 10 000 så att vi kan komma över den här jobbiga nivån. För jag har kämpat hårt och länge. Eller jag och Kjell har kämpat hårt och länge. Och gjort 250 videos nu eller någonting. Jag lägger så otroligt mycket tid på det och energi och tanke för att det ska bli bra. Det är liksom dyra kameror, utrustning och allting man behöver. Jag lägger varje måndag, onsdag, fredag på att redigera. Alltså som ett heltidsjobb de dagarna. De andra dagarna så spelar jag in videos på tisdagen, på torsdagen och sen på helgen. Så mitt liv kretsar verkligen kring detta. Och därför hoppas jag verkligen ska gå vägen. Och det är ju min stora dröm nu. Att kunna leva på någonting man bara älskar. Många kan tycka att det är löjligt. Att det är bortkastad tid för att det aldrig kommer lyckas. Men jag bara känner att det kommer lyckas.
Men då krävs ju också ett stöd av de som tittar, eller man ska säga. För att får man ingen visningar, ingen visningstid, inga gillar eller kommentarer, så sprids inte videon. För att hamna uppe i trender till exempel, som de största youtubersarna gör, då behövs det liksom mycket intresse av tittarna, mycket interaktion eller vad det heter. Och för att få spridning på videon som hamnar på första sidan och så här, då behöver du mycket gillar. Ju mer folk är liksom med i kanalen, desto mer spridning får det. Det är därför alla youtubers säger typ, gilla videon, kommentera videon, prenumerera, bla bla bla, för att det behövs. Det är bara så man kan fortsätta. Om man inte får den hjälpen, då är det liksom dött. Så jag har många gånger alltså varit så omotiverad. Och jag bara känt liksom att nej, jag får lägga ner. Eller det har liksom inte hänt någonting. Det har stått så still nu jättelänge och så äntligen nu börjar det hända lite. Och jag är alltså varje gång, jag ska, ni ska veta, varje gång jag går in och kollar, vilket är 25 gånger om dagen. Varje gång jag går in och kollar och ser att det är en ny gilla, men speciellt då att det är en ny prenumerant, så gör jag alltid såhär bara, tack. Alltså så tänker jag typ, där på botten av mitt hjärta. Så tänker så för mig själv och klappar mig på hjärtat och bara, yes, ännu en människa som tycker att vi är intressanta att titta på. Så mycket betyder det för mig. Och det betyder så mycket så att jag får ångest över det. Jag blir stressad över att, kom igen nu, var snälla. Och så går man liksom och tänker, vad ska jag göra mer? Vad kan jag göra bättre? Hur kan jag utveckla? Alltså det går inte att göra fler videos. Fall jag någon dag börjar jobba, då kan jag definitivt aldrig hålla igång kanalen. Så nu är liksom mitt mål att att växa på YouTube till den dagen jag klarar att leva på det. Alltså leva på det, då innebär det för mig inte en massa pengar. Det innebär bara precis att jag får den summan jag behöver för att kunna betala mina räkningar. För att kunna bidra till hushållet. Mer så behövs inte. För huvudsaken är liksom att jag får göra det jag älskar. Och slippa må dåligt varje dag för att man ska behöva göra något man hatar liksom. Och just nu så har jag så mycket ångest över att jag kanske någon dag kommer att göra någonting jag hatar. Fast, och det tar ju bort motivationen från YouTube också. Så jag, det går i vågor. Just nu är motivationen rätt så hög. Men det går verkligen upp och ner hela tiden. Så att bara fortsätt att peppa mig. Kommentera, gilla och stötta så att vi kan liksom få igång kanalen. För det blir betydligt mycket roligare om det är många som gillar det man gör. Sen har jag ju några andra drömmar också såklart. Det är ju det här, köpa eller bygga en egen gård. Åka till USA. Jag vill ha min gård på mitt landställe. Jag vill ha någon hobbyverksamhet som går runt. Jag känner att min röst börjar bli mer hes. Men det var nu allting jag hade att säga för denna gång. Men är det så att ni skulle vilja höra någonting annat? Om ni vill höra typ om förlossningsberättelse, graviditet. Ni vill höra om familjeliv. Ni vill höra om något annat drama. Något sjuka saker som har hänt. Och vad fan som helst, så kommentera. Jag gillar, hon håller med. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Hoppas att ni gillade den. Glöm då inte att ge tummen upp. Och så sprid ni helt enkelt alla. Ha det gott. Ciao.